Men ser du hur försiktig han är? Ja, det gör han. Han är jätteförsiktig. Men gud vad jobbig han är. Ja, men det där gick ju bra i alla fall. Ja. Han bara försöker leka med hans svans. Ja. Du hinner inte ens med kameran. Han tycker det är skitkul att han säger åt honom.